ett ja, historiskt kanske avgörande val i Iran som äger rum idag. Välkommen hit, Stefan Borg. Tackar. Vad är det som ska väljas? Ja, det är ett parlamentsval och sen så ska man välja något som kallas expertrådet. Men just det här valet är faktiskt mycket viktigare än andra val på senare tid i Iran. Därför att det kan avgöra direkt vad som kommer att ske i Iran under lång tid framöver. Det här är ju liksom de två huvudpersonerna i det iranska styret idag. Den högste ledaren Ali Khamenei, han sitter ju på livstid, och sen presidenten då Rouhani som har valts på en 4-årsperiod och kan bli omvald nästa år. Men Khamenei är 76 år gammal. Han börjar bli krasslig, han är opererad för cancer, och frågan är då hur länge han kan fortsätta att verka som högste ledare. Och det är bland annat det som det här valet påverkar. För Iran är ett land som inte har haft särskilt många ledare under lång tid. Alltså 1953 så kom shahen till makten genom en kupp som styrdes av amerikanska CIA, och det handlade om olja naturligtvis. Mm. Och sen så 79 kom Khomeini in, revolution tog över. Han levde i 10 år som högste ledaren, och nu sitter Ali Khamenei. Och den stora frågan är, vem ska då efterträda honom? Mm. Så det är ingen stark tradition av demokratiska val i den mening som vi menar? Nej, alltså det existerar inte. Det är ju val i den meningen att folk får gå och rösta på de kandidater som de vill rösta på. Men kandidaterna är väldigt hårt sållade. Vi kan titta på nästa bild så kan jag förklara det närmare. Därför att Ali Khamenei, han har ju järnkoll på i princip allting som händer i det här landet. Och under honom så sitter då väktarrådet som han själv har tillsatt till stor del. Det är inte särskilt många som sitter där heller. Det är 12 personer. Det är 6 präster och 6 jurister. Prästerna har han själv utsett, och juristerna har han fått förslag på från den högsta juristen i landet. Och de, väktarrådet, de kan då säga vilka får kandidera till expertrådet. Det är 88 personer. Och till parlamentet. Så det har skett en hårdgallring där. Det är bara en minoritet av alla som vill vara med i det här valet som får vara med. Och expertrådet då, de väljs nu på 8 år. Och deras huvuduppgift är att utse den högste andlige ledaren. Men hur många reformvänliga kandidater har då väktarrådet egentligen släppt fram? Ja, en del. Alltså det finns ju en kamp mellan moderata och konservativa politiker i Iran. Och en del släpps igenom. Presidenten Rouhani betraktas ju som en av de moderata faktiskt. Som också har närmat sig väst nu. Och vi kan komma in på det strax. Vad han har betytt för bilden av Iran och Irans situation i omvärlden. Men expertrådet som sagt, de kan, om Khamenei dör inom 8 år. Så är det de som avgör vem som efterträder. Så att det är ett väldigt viktigt val av det skälet. Det där du var inne på var ganska intressant, för att det har ju skett en liten öppning mellan Iran och västvärlden. Men det kan ju också ha skapat en motreaktion inne i landet av de konservativa religiösa krafterna. Exakt. Men det finns 2 teorier. Precis som du säger, det kan mycket väl vara så att de konservativa känner att deras position är hotad, att de återigen kommer att bli mer dominerande än de var tidigare. För att det har ju skett en del saker nu i Iran som har påverkat bilden av Iran och liksom också relationen till omvärlden. Vi har först det här kärnenergiavtalet. Där då USA bland annat har varit drivande, som har gjort att mångåriga sanktioner mot Iran har upphävts. Och Irans ekonomi kommer att sätta fart nu. Kanske inte jättesnabbt, men det kommer ändå betyda en del för det iranska folket. Vad spelar det, de moderata eller mer konservativa företrädarna i henne? Ja, alltså de moderata kan ju säga att titta, vi har en moderat president som åstadkommit det här. Nu är Iran öppet för omvärlden igen. Och Iran är ju ett jätteviktigt land, inte minst i Syrienkriget, där de är allierade med presidenten Assad i Syrien. Och ska man få till stånd en fredslösning i Syrien, då måste Iran finnas med. Och det blir lättare nu genom det här energiavtalet där Iran är mer accepterade. Men sen å andra sidan så har vi då ett USA-val också, där alla 3 de tunga republikanska kandidaterna säger att om jag vinner, då kommer jag att riva upp
det här kärnenergiavtalet. Mm. Så det är också väldigt mycket osäkerhet. Hur stor är chansen att man väljer mer då moderata kandidater i det här valet som då så småningom kan kanske utse en annan ledare? Det finns ju en väldigt stark och stor och relativt välmående medelklass i Iran. Välutbildade människor som vill att det ska bli en mer moderat styre. Och genom åren också, vi tittar tillbaka tidigare val, så har det faktiskt varit ganska oroligt där man har försökt att protestera, demonstrera. Det har slagits ner väldigt hårt. Mm. Så att det finns en väldigt stark opinion för ett mer moderat och öppet Iran än vad vi ser idag. Ja. Vi får se hur det går. Tack så mycket. Val idag. Mm. Val idag i Iran alltså. Och